Vi är framme i en skolvärld som låter rejält. Och hur påverkar det elevernas prestationer? Hur påverkar det minnet? Ja, där ska Robert Ljung från Högskolan i Gävle reda ut för oss. Välkommen hit, Robert. Tack så mycket, Anders. Och tack så mycket för att jag fick komma hit och prata idag. Jag måste tyvärr börja med att be om ursäkt för mitt utseende. Det finns ju de som passar i mustasch och sen finns det sådana som jag. Men jag gör det för ett gott syfte. Så att, och jag har förstått att jag behöver ju bara se mig själv när jag borstar tänderna på morgonen. Men det är alla andra runt omkring som egentligen får lida för det här. Så att, förlåt för det. Jag ska prata om förutsättningar idag. Och då ska jag prata om förutsättningar för inlärning. Jag tänker även prata om vilka kognitiva processer som störs ut, som ljud stör ut. Och vilka ljud som stör ut vilka processer. Jag tänker prata lite grann om akustik. Och framförallt då klassrumsakustik. Och så tänker jag avsluta med aktuella studier från vår forskargrupp i Gävle. Blir det bra? Tror ni att bara för att man föds uppe i Skellefteå så blir man en bra ishockeyspelare? Eller tror ni att det bara föds bra tränare uppe i Luleå eller Skellefteå? Det tror inte jag. Så här såg det ut 1960 i Sverige när man tittar på lag i högsta divisionen i ishockey. Det fanns ett lag under det vågrätta strecket som talar om hur befolkningen ligger. Alltså 50% av svenska folket bor under det vågrätta strecket och 50% bor ovanför. På den tiden fanns det en ishall i Sverige. Och då tänkte jag så här att om nu min tes stämmer att förutsättningar faktiskt är det som driver vår prestation och inte att vi föds till någonting bra eller någonting dåligt beroende på var någonstans man föds. Då borde ju det här faktiskt förändras med ishallarna som kommer. Så jag har gått igenom från 1960 och framåt. Och då ser det ut så här. 1970 har vi den här. 80 såg det ut så här. 90, 2000, 2010 och i år ser det ut så där. Helt utjämnat. Det spelar alltså ingen roll var man föds i Sverige. Så blir man varken bättre tränare eller bättre spelare. Och nu vet jag vad ni tänker. Och säger så, men då borde det, hur ser det ut i fotbollen? Då borde det vara tvärtom, va? Så här såg det ut förra året. Det är faktiskt så att jag tittade på Sportnytt för 2 veckor sedan. Det var en landslagssamling. Då körde de Skåne mot resten. Det är kul att säga det när man just är i Skåne. Jag var faktiskt uppe i Skellefteå för 3 veckor sedan och pratade. De tyckte att den första bilden var roligare. När vi pratade om ishockey. Så, och för er som inte tror att förutsättningar har, alltså de fysiska förutsättningarna fortfarande, eller ni som inte tror på mig fortfarande trots det här, borde förstå det nu. Lilla Edsbyn byggde första hallen för bandy. 2003. Sen vann de 5 raka SM-guld. Och jag kan tala om att efter det har det byggts ishallar för bandy. Oj, oj, oj. Så att, vi har att tro att man inte
påverkas av den fysiska miljön, utan att man bara kan träna sig till saker utan att få hjälp av miljön. Det skulle jag vilja påstå är en direkt felaktig syn. Och då kan man ju fråga sig, hur har studiemiljön då någon påverkan? Man ska ju veta det, att skolor, att mäta och tävla skolor, tävlas, det är ingenting som har, det har vi varit väldigt dåliga på och är fortfarande dåliga på. Vi har alltid satt betyg på enskilda elever. Men när skolor ska jämföras mot varandra, ja, då var det ju rodd eller någonting sånt där. Man har inte tävlat i studieprestation skolor emellan. Så det finns väldigt lite tävlingsresultat på den sidan. Och för att gå igenom det här med skolan, då tänkte jag använda mig själv som exempel hur det kan gå. Det här är ju en tragisk bild. Det är min gamla skola. Det påminner ju mig om min ålder när jag ser det här. Det här är inga akustiskt mästerverk ni ser framför er på något vis. Nästa bild är kanske än mer tragisk. Det är min klass här. Och nu sitter ni och letar så här, var sitter han eller var står han någonstans? Alltså, det är jag som har den där perfekta hållningen här längst nere. Och det intressanta med den här bilden är att det här är nog enda gången i hela min skoltid som jag fick sitta längst fram. Annars satt jag längst bak i klassrummet och var ganska jobbig. Kastade sudd på mina klasskamrater och försökte väl göra lärarens tid så jobbig som möjligt. Jag var inte speciellt duktig i skolan. Men jag hamnade längst bak förutom på alla klassfoton. Fick jag sitta längst fram för att jag var för lång helt enkelt. Men nog om det. Det viktiga var, som ni ska komma ihåg här, var att jag alltid hamnade längst bak. Och det här är en liten vendetta för mig. Jag ska förklara precis vad det var för någonting som gjorde att jag var så fantastiskt dålig i skolan. Det berodde inte på att jag var dålig, utan det berodde på något helt annat. Men hur fungerar då våra kognitiva processer i en skola där det börjar låta mycket ljud? Ja, det beror ju på vad vi ska göra och det beror på vad det är för ljud. En vanlig test som vi brukar använda inom psykologin, det är något som kallas för seriell återgivning. Då ska man komma ihåg en serie händelser och placera dem i rätt ordning. Ni kan få testa själv. Det här är ett vanligt test. Och sen då ska man försökspersonerna placera in dem där i den ordning som de presenteras i. När man gör en sån här test, då får man de här resultaten. Om man gör det här i tystnad så är prestationen bäst. Lägger man på ett bakgrundsbrus så sjunker prestationen lite grann. Men lägger man på ett ljud som har en föränderlighet i sig så sjunker prestationen dramatiskt. Och det förklaras för att när du ska komma ihåg en ordning, om då ljudet i bakgrunden innehåller en ordningsinformation, då krockar de processerna. Så samma processer tas i anspråk. Om man istället ska räkna, så gör man också det bäst i tystnad. Om någon bredvid er, det här har ni säkert varit med om någon gång när ni ska räkna korten i en kortlek eller någonting, så börjar ni sedan 2, 3, 4, så kommer någon rolig kille eller tjej bredvid sig 14, 16, 17, 15, 18, 13, 14, ja, så tappar man bort sig. Det var precis det vi gjorde här. Vi testade på det viset, bara det att i ena fallet så sa vi sådana här tal då, och i andra fallet så sa vi chaufför, snickare och så vidare, advokat. Och då sjunker prestationen när man säger försnickare, advokat, men den sjunker inte lika mycket som när man får tal. Och det beror på att det är samma processer vi håller på med. Räknar vi så är räkneorden de som stör mest.
I nästa studie så bad vi våra försökspersoner skriva en text. Och i bakgrunden så var det en röst som berättade en saga helt enkelt. Och i första stapeln här, där hör man nästan inte rösten, för vi har lagt på ett bakgrundsbrus. Och så lägger vi på mindre och mindre bakgrundsbrus, och i sista stapeln där så hör man rösten tydligt. Det betyder att i den här så är det väldigt, väldigt mycket brus, och man tappar semantiken. Vi förstår nästan inte. Det är lika mycket ljud, men man förstår inte orden. Medan man förstår orden och berättelsen längst borta. Och att skriva en text, det, då håller man på med en semantisk uppgift. Och om det då innehåller ett semantiskt innehåll i bakgrundsljudet, så blir vi mer störda. Alltså samma processer. Och när vi analyserar vidare där, så det som händer är att vi helt enkelt tar längre pauser. Vi blir avbruten i de betingelserna när vi hör bakgrundsprat. Och det är precis det vi råkar ut för i ett klassrum eller i ett kontorslandskap med pratande kollegor. Det kan vara att man sitter och skriver ett mejl samtidigt som det folk pratar i bakgrunden. Ja, då kommer vi bli störd. Fast vi kommer inte bli störd lika mycket ifall det bara är en fläkt som står och brusar. Men har akustiken då någon påverkan på det här? Och då ska vi titta då på dagens klassrum. Jag vill påstå att dagens klassrum har vi liksom trimmat upp. Det är lite grann som att ha en gammal moppe som vi har på, så har man trimmat och trimmat och trimmat och trimmat med massvis med grejer, så det går så otroligt mycket fortare. Men det är samma chassi vi sitter på. Alltså ett klassrum ser ganska likt ut idag som när jag gick i skolan. Men innehållet, det har ju förändrats markant. Vi har smartboards, och vi har, varje person har en egen dator. Det är massvis med fläktar och värmekällor som vi har adderat in i klassrummet. Men klassrummet ser ganska likadant ut. Det här betyder är att det är fler fläktar som låter. Det är fler värmekällor. Det sätter högre press på våra ventilationssystem som får jobba, vilket gör att det kommer att låta mer. Så att vi har adderat väldigt mycket ljud in i skolan. Men vi ska inte bara prata om störande ljud, utan för allt ljud i en skola är inte störande, utan det är ju faktiskt väldigt bra om vi hör våra lärare, och vi ska höra dem tydligt också. Och när vi pratar om talförståelse i ett klassrum eller i vilket rum som helst, så är det så att när vi pratar, då möts ni av två stycken ljud. Det ena är ett direkt ljud. Det är det ljudet som går direkt från min mun till era öron. Och sen är det det som kallas för reflekterat ljud. Och det är det ljudet som har varit ute och rest lite grann i rummet och studsat mellan golv och tak innan det kommer till era öron. Det är de två ljuden som ni får. Det reflekterade ljudet som når era öron, och som har varit ute och rest så länge så att det kommer till era öron efter 35-40 millisekunder. Det kommer att maskera nästkommande direktljud så att det blir lite grötigare och talförståelsen kommer att minska. Men det ljudet som reflekterat, det ljudet som kommer till era öron inom 35 millisekunder, det adderar bara till direktljudet och det blir en förstärkning utav det. Så vi ska inte minimera rummets efterklangstid, utan den ska optimeras, och det kommer vi att höra mer om senare för att nå talarkomfort. Hur påverkas då inlärningen? Ja, nu kommer jag in på de studier som vi har gjort i Gävle.
Och den första studien jag ska prata om, det är ett rum med lång efterklangstid. Hur påverkas vi av ett rum med lång efterklangstid, vilket gör att ljudvågor, de reflekterande ljudvågorna, hänger kvar i rummet under en längre period. Jag lät försökspersoner lyssna i ett rum med kort efterklangstid och ett rum med lång efterklangstid. Och där fick de lyssna på ordlistor. De upprepade varje ord så jag visste vad de hade hört, vad som presenterades. Och sen skulle de skriva ner så många ord som de kom ihåg. Och vi får signifikant sämre återgivning av orden när de har lyssnat på dem i en lång efterklangstid. Gjorde likadant igen fast med det vi la på ett bakgrundsbrus eller i tystnad. Och fick exakt samma resultat. Trots att du hör ljuden men du blir tvungen att, eller orden, men du blir tvungen att anstränga dig för att lyssna på dem. Då tappar vi vår möjlighet att komma ihåg dem lika bra. Det här publicerade vi och det gick ju bra. Vi fick lite kritik på just det att skolarbete är bra mycket mer än att komma ihåg ord. Så att det vi gjorde då, det var att vi gjorde inspelningar i klassrum. Vi letade på ett klassrum som var väldigt dåligt och ett som var bra när man pratar om akustik. Och de var faktiskt här nere i Skåne båda två. Så vi åkte ner hit och gjorde inspelningar på hela föreläsningar. Och de använde vi sen i våra studier. Så när då gjorde vi ett experiment där båda försökspersonerna fick lyssna på en föreläsning i en bra klassrum eller i ett dåligt klassrum. Och sen fick de svara på frågor om innehållet. Så där blev resultatet. De förstod / mindes föreläsningen sämre när de hade lyssnat på den i ett klassrum med lång efterklangstid. Vi gjorde exakt samma sak igen, men istället för lång efterklangstid så la vi på ett bakgrundsbrus, precis som vi gjorde med ordlistorna. Och vi får samma resultat igen. Alla de här studierna som jag visar upp här nu är signifikanta resultat, statistiskt säkerställda resultat. Och så kommer frågan som jag oftast får när jag är ute, den vanligaste frågan. Drabbas alla lika mycket av en dålig arbetsmiljö eller en dålig akustik? Då gjorde vi en studie där vi lät försökspersonerna först genomgå en arbetsminnestest. Och sen delade vi upp dem med de med högt arbetsminne och de med lågt arbetsminne. Och så fick de lyssna på ordlistor i 4 olika ljudnivåer där vi la på mer och mer och mer brus. Så här. Och den blåa linjen ni ser här, det är hur många ord de hör. Och den röda linjen är hur många ord de minns. Och så där såg det ut för hela gruppen, men när jag sen delade upp den och tittade på hur det fungerade för de med högt och de med lågt arbetsminne, så är det så att det är ingen skillnad i uppfattningen hur många ord de uppfattar och hör. Men däremot i de sista 2 betingelserna där det är svårast att höra, där drabbas då de med lågt arbetsminne värst. Det betyder, har man lågt arbetsminne, vilket är starkt korrelerat till alla kognitiva uppgifter eller alla kognitiva förmågor. Alltså de som har jobbigast i skolan, det är de som kommer att drabbas mest av en dålig akustik. Och sen nu, de sista studierna som är alldeles pinfärska, det är engelska hörförståelse som vi har tittat på. Alltså hur fungerar det här när man lyssnar på sitt andra språk? Och då fick de... Då gjorde vi först en studie på högskolestudenter som fick lyssna på en engelska hörförståelsetest i lång efterklangstid, medium efterklangstid och en kort efterklangstid. Och där ser vi att prestationen sjönk ganska rejält då i den långa efterklangstiden. Och då tänkte vi så här, jätteintressant, för i engelska så kör vi ju faktiskt i 9:an en nationell test med hörbarhet. Eller inte hörbarhet utan hörförståelse. Tänk om det skulle vara så att position och klassrum skulle påverka resultatet.
för eleverna som gör det här nationella provet. Så vi gjorde 2 stycken klassrum. Ett med lång efterklangstid, ett med kort efterklangstid. Och vi använde oss 2 lyssnarpositioner, längst fram eller längst bak i klassrummet. Och på katederposition så hade vi ljudkällan. Och här, de här 2 staplarna visar rummet med den långa efterklangstiden. Och här får vi en signifikant skillnad mellan att sitta längst bak och längst fram när man gör det här testet. Och ni kommer ihåg var jag satt? Jag var inte dum, det var bara det att jag satt fel. Take home message från mig, det är att det räcker inte med att höra ett meddelande, utan vi måste i rummets akustik måste erbjuda en lyssnarkomfort så att vi kan lyssna utan ansträngning. Annars kommer vi att påverka elevernas möjlighet till inlärning. Tack. Tack så hemskt mycket, Robert. Ofantligt intressant och väldigt drabbande faktiskt att höra detta när man tar in vilka olika förutsättningar som vi har idag i skolan.